Om du alltid har drömt om en exklusiv bil som drar blickarna till sig. Nu har du chansen. Min Toyota kan bli din Toyota. Denna jul, ratt, blinkers, bromsar. Växellådan är automatisk. Du kan åka framåt och bakåt. Den har en radio som spelar de senaste hitsen. Nu är den till salu. Och den kan bli din. Min Toyota kan bli din Toyota. Den som köper bilen ansvarar för att tanka, försäkra och skatta den.